Sådär, då har klockan slagit 14.00 och vi får hälsa välkomna till eftermiddagens pass här under Folkhälsoveckan. Vi är inne på dag 4. Och det har varit en otroligt spännande vecka hittills. Vi har fått ta till oss många goda råd om hur vi ska äta, hur vi ska tänka, hur vi ska leva. I morse så fick vi lyssna på goda råd om våra relationer och vårt sexliv med Malena Ivarsson. Och hade du inte möjlighet att se det i morse så finns det att titta på i efterhand. Veronica Schelin heter jag och är marknadschef på SPF Seniorerna här på förbundskansliet. Och nu har vi en ny spännande föreläsning framför oss där vi ska få veta mer om hjärnan och lite hur hjärnan fungerar och hur man kan träna för att minnas saker bättre. Det här ser jag fram emot som ofta glömmer som idag. Jag har glömt nycklarna hemma. Så att jag behöver lite minnesträning, tror jag allt. Så att det här ska bli riktigt, riktigt spännande. Så välkommen till Idris Sogai som är dagens gäst. Hej Idris, välkommen! Hej Veronica, tack så mycket. Hej, tack. Vad roligt att ha dig med oss. Tack, vad tror du att det är att vara här? Ja, du har skrivit ett flertal böcker om det här med minnet och hjärnan och så. Både för vuxna och för barn har jag sett. Och du har utvecklat appar för att träna minnet. Men du är också ordförande för Svenska Minnesförbundet och så. Vad gör man på Svenska Minnesförbundet? Det låter jättespännande. Ja, där är vi ett gäng entusiaster som brinner för det här med att träna hjärnan och kanske då även tävla i minne. Vi har ju ett landslag till exempel som åker runt och tävlar. Vi arrangerar SM i minne i Sverige och så vidare. Vi är faktiskt ganska framstående i Sverige. Och sen så svarar vi på frågor på folk som då undrar och vill börja kanske då träna, lära sig lite mer och så vidare. Så det är det vi håller på. Så man kan tävla i minne. Hur går det till? Ja, precis. Det kan man. Och då, det är som en 10-kamp i friidrott, om man vet hur det går till. Det är 10 olika grenar där man försöker liksom testa hela kroppen. Inom minnesvärlden så är det då att det är 10 olika grenar som testar de olika saker man kanske möter i sin vardag som man behöver komma ihåg. Och det kan vara siffror, telefonnummer, pinkoder, det kan vara namn på personer, det vill säga ja, det är en grej med namn bara då, det kan vara ord. Så kan det vara lite mer abstrakt som kortlekar, binära tal, ettor och nollor och så vidare. Men det är 10 grenar och så tävlar man i de här olika kategorierna. Och den som vinner summan av det här då, de här 10 grenarna, blir svensk mästare eller världsmästare eller vad det nu är för tävling man är med i då. Och du har ju själv varit ganska framgångsrik i det här, har jag förstått. Ja, jag har ju varit Sveriges bästa minne 5 år i rad. Då. Men det var i begynnelsen. Jag skulle inte ha en chans idag mot dagens ungdomar. Nivån har liksom gått så där. Men hur vad har det för konsekvenser ändå liksom att umgås med folk? Är det någon som vill spela kortspel eller några andra sällskapsspel med dig? Där det är bra att ha ett gott minne? Ja, precis. Nej, men folk blir ju rädda och har mer respekt. Och bara det är ju bra, för då har man ju ett försprång. Sen är ju teknikerna så att det är ju aktiva minnestekniker. Så att om du inte liksom lär dig eller aktiverar dem som vi kommer se sen i föreläsningen, så fungerar det inte. Det är lika som att om man tänker så här, en väldigt snabb löpare då, missar bussen. Ja, du missade bussen. Ja, för att jag inte sprang. Alltså är den personen lat då? Nej, men man använder inte teknikerna och då blir det liksom så. Så vi kan glömma också, absolut. Och vi kan liksom ha sämre minne än någon annan som kanske naturligt har ett bra minne. Men vi kan tekniker och vi vet hur vi ska göra för att liksom komma ihåg väldigt mycket. Mm. Nästan oändligt. Och även du kan glömma, har jag förstått. Jag läste den artikel som finns med dig, den intervjun som finns med dig i vår senaste numret av vår medlemstidning Senioren. Precis. Ja. Ja, exakt. Ja, men det, där var det ju så att jag hade ju lagt det på minnet utifrån en viss sätt av förutsättningar. Det är så jag brukar göra i vardagen. Att jag vet att det här ska hända och så går jag igenom det. Och då brukar det sitta då. Nu ändrades förutsättningarna. Jag åkte utomlands.
Och då var jag hemma hos min fru och hennes familj och så vidare den dagen. Då hade ju, då, det gjorde att jag glömde det. Så det var ramen för hur jag hade memorerat det förändras. Och då kan det drabba alla att vi glömmer. Det Men stämmer. som du själv sa i artikeln där, det är glömt nu. Ja, exakt. Det Ja. glömmer. Med de orden så vill jag lämna över till dig och din presentation. Det här ska verkligen, jag har verkligen sett fram emot det här hela veckan. Så det är jättekul att ha dig här. Så, jag ska prata alltså om den tränade hjärnan. Så varmt välkomna till denna session. Vi kan börja lite med en bild på lite siffror. Några av er kanske känner igen vilka siffror det här är. Jag ska inte rabbla upp alla, men jag får ofta den här frågan. Hur många decimaler på pi kan du? Då får man ju kunna några stycken. Då. Så jag har lärt mig de här. Nu är jag ju hemma här, så kan ni tro att jag har något framför mig. Och jag har faktiskt datorskärmen där borta, så jag får blunda och göra så där kanske. Och då börjar ju pi på 3,141592. Och så fortsätter det med 65. Ska vi se, 65, 35, 89. Sen har vi 30, nej, ska vi se. Sen har vi 79, 32, 38. Efter det kommer, där ja, så har vi, ska vi se. 46, 26, 43. Sen har vi 38, 30, förlåt, jo, 38, 32, 79, 50, 28, 84, 19, 79, ska vi se, 70, 19, 69 och 71. Där hade vi ett fel. Och sen har vi då, ska vi se, 93, 39, 93, 75, 10, 58, 20 och så vidare. Jag ska inte rabbla upp alla, det tar inte stunden. Det är alltså decimaler på pi som vi har lärt oss. Kan tyckas fullkomligt onödigt och ja, det är det, men det är rätt kul med siffror när man kan minnestekniker. Och det sammanfattar väldigt bra allt det man behöver kunna för att kunna använda aktiva minnestekniker. Det är därför flera av grenarna i tävling är just siffror. Jag kommer oftast fram folk till mig och säger så här: Du Idris, jag har så dåligt minne. Precis som Veronica sa innan då, att jag glömmer och så vidare. Det händer. Men tänk er att ni är där nere just nu. Sitter då framför datorn förmodligen. Och så blundar ni. Och tänker då att jag ska gå iväg till, säg affären. Och det man kan göra är att man kan blunda och tänka så här: okej, jag går ut i hallen, jag tar på mig den jackan, de skorna, jag öppnar dörren, kanske ser dörren framför er, går ut, bor ni i hus så kanske ni kommer ut då i någon veranda eller något liknande. Bor ni i lägenhet, kommer ut i trapphuset, så går ni ner eller går ut då, tar bilen eller promenaden, vilket ni gör. Och så fortsätter ni så i tanken hela vägen till affären. Ni kanske till och med kan vandra runt i affären. Just det, där är grönsaksdisken. Där är köttcharken. Och kassan. Kanske till och med kan föreställa sig vem som står där när ni ska ta betalt. Och så vidare. Hur kan man ha så mycket information i hjärnan och ändå tycka att man har dåligt minne? Det har vi inte. Ingen har det i princip. Vår hjärna är fantastisk. Vi har otroligt mycket information där som bara lagras av sig själv. Och det är så vår hjärna fungerar. Och det är den redan liksom förebyggande informationen som man kan använda för att skapa ännu starkare och ännu bättre minnen. Här är ett svenskt rekord jag haft. Det är en massa ettor och nollor. Det här kallas binära tal. Man tävlar alltså i en gren där man ska komma ihåg så många sådana här som möjligt. Det här var en gång i tiden ett svenskt rekord. Och tro mig, även så här abstrakt information kan man med minnestekniker få lättillgänglig att memorera. Men sen är det också så att idag är det svenska rekordet 5040. Och det jag sa, att nivån har liksom stigit. Och det är mer för att dagens ungdomar tränar mycket mer än vad jag gjorde på min tid. Och det var faktiskt också ett världsrekord när det slogs. Det är 5 sidor sådana här ettor. Det är otroligt mycket mer. Men såklart så har jag ju det här landslaget, eller hade. Några av dem känner igen kanske killen längst till höger där.
han med alla medaljerna. Och det var någon som såg muren, han rev i muren för några veckor sedan i SVT. Jonas von Essen heter han. Han har ju också varit tvåfaldig världsmästare. Alla tre av de här, både de här två killarna och tjejen, har varit med i Talang. En del kanske har sett dem där. Och då är det klart, då förstår man att det är en otroligt hög nivå. Och Sverige har verkligen visat framfötterna. Vilket jag tycker såklart är jätteroligt. Namn, det är ju någonting som man ofta stöter på. Kommer du ihåg vad jag heter? Ja, kanske. Kanske inte. Men tänk er att jag tar fram ett ID-kort. ID, och så tar jag fram en massa ris. Så här, så häller jag det här riset på. Just det, ja. Så tar jag fram en såg. Av en anledning så vill jag såga. Aj! Såga, aj! Såga på armen, det är klart det gör ont. Okej. Okay. Då ska jag säga. Idris Zogai. Och på det här sättet, om man gör associationer till namn man hör, kopplar dem till personen, så kan man öka chansen jättemycket att komma ihåg vad personen heter. Så du kanske kommer ihåg vad jag heter också. Men vi ska göra en övning interaktivt så att ni får vara med och se hur det här fungerar och att det fungerar. Här är lite tecken. Och om ni kan mandarin, som det egentligen heter, inte kinesiska, det heter mandarin, så kanske ni förstår de här bilderna. Men de flesta i Sverige brukar ändå inte kunna det. Så vi kör det här exempel. Här är en bild, eller ett tecken då, och dess betydelse. Men innan vi går vidare så ska ni få lite tips på hur ni ska tänka några tekniker. Någonting som har visat sig fungera väldigt bra är att göra en rolig historia. Hjärnan tycker om att ha roligt. Ju roligare den har, desto lättare är det att komma ihåg. Så gör en rolig historia av det du ska minnas. Koppla in så många sinnen som möjligt. Hur låter det? Hur känns det? Och så vidare. Ju fler sinnen man kopplar in, desto starkare kopplas det i hjärnan. Och det har att göra med att våran amygdala aktiveras. Då ska vi se. Här hade vi en mun. Om man tänker då en mun och så har lite jipe där. Öppen och ska prata så här. Eller fyrkantig mun i och för sig, men ändå. Här har vi en man. Ja, en herre där med man där med jättelånga ben som är ute och spatserar. Ser ni att han har långa kliv. Så hör man kanske när han går så här. Jord. Okej, okay. Tänk att ni har jorden. Det första strecket längst ner. Och så på det har han planterat ett träd. Och du känner liksom när trädet planteras där så skakar liksom hela jorden. Så du känner att oh, just det, jord. Här har vi någon som är ute och vandrar. Okej. Okay. Jätteglad. Den kristian gubben har skuttat fram liksom håret. Viner när han är ute och vandrar. Det viner liksom runt håret. Vandrar. Okej. Okay. Berättelse. Det är intressant då. För här har vi då den här munnen igenom. Så har han på sig en berättarhatt. Den här munnen. Och så berättar han och berättar och berättar och berättar. Och hatten liksom hoppar och hoppar och hoppar och studsar och har sig. Åtta. Det kanske är lite abstrakt och lite klurig, men man tänker sig hur en åtta ser ut och så välter vi ner den så här 90 grader och så ser vi att ah, så där är jag. Och så tar vi bort lite så får vi två streck. Ja, just det, så jag säger åtta som ligger nere. Okej. Okay. Här har vi mor. Mm. Okej, okay, man kanske ser då att det är en mamma, en mor som ammar. Ja, och så har du en liten krok längst ner som kan fånga in alla barnen så de inte springer iväg när de busar liksom. Så har vi far. Ja, det ser också ut som en liten man. Men här har han ett par skor då. Så här är far gör som far gör. Han kommer in och slänger av sig skorna. Så går han och sätter sig i soffan och tar lite lugnt. Så här. Där på tv eller något. Sen när de flyger iväg och så. Okej. Okay. 20% av den energi som vi tar in på ett dygn. Det vill säga det vi äter och dricker. Förbrukas av hjärnan. Och det är rätt intressant med tanke på att hjärnan utgör ungefär 1,5% av vår kroppsvikt. Så väldigt mycket energi går till hjärnan. Och det sker även när du tror att du gör ingenting, det vill säga du sitter bara och vilar, så är hjärnan aktiv. Så hjärnan förbrukar väldigt mycket energi och gör det hela tiden, nästan konstant. Det är svårt att vila hjärnan. Ett bra sätt är att blunda, då tar man bort väldigt mycket sinnesförnimmelse.
Men fortsatt är hjärnan väldigt mycket aktiv. Och det vet vi också, tankarna hoppar ju runt väldigt mycket. Vår hjärna blir mogen vid ungefär 25-årsåldern. Och det är då de sista delarna, pannloben här framme, loberna där mognar till. Och då är vi i princip fullvuxna. Man kanske skulle ändra lagen så att man är vuxen när man är 25. Ni kanske vet att om man är över 25 eller under 25 och man ska teckna försäkring så kan det skilja väldigt mycket pris. För att man börjar förstå konsekvenserna av sina handlingar. Eller en normalt utvecklad hjärna gör det. Och då blir man mycket mer benägen att ta det lugnt och vara lite mer försiktig. En del kanske också känner igen det att innan 25 så tyckte man att man läsa och se hela världen och så vidare. Så är det kanske 30-årsåldern så kanske bekvämt att vara hemma. Liksom, ska jag ut och resa och så vidare. Man blir mer bekväm, man blir mer försiktig. Och då. Nu har jag pratat en stund här och berättat lite om hjärnan. Men det jag också har gjort är att distrahera er från den övningen vi gjorde innan. Men har vi då använt minnestekniken så är det faktiskt så att det finns en väldigt stor risk då att vi, eller möjlighet såklart, att vi kommer ihåg det vi gjorde. Trots att vi inte ens har tänkt på det alls. Så jag visar den här bilden så får ni tänka lite. Ja, just det. Man. Och så visar jag den här bilden. Kanske ni får associationer, just det, och det var det. Ja, just det. Vandra. Då har vi nästa bild. Känner du det? Skakar det till där? Ja, trädet precis, jord. Där har vi nästa bild. Just det, var hon som fångar in alla barnen, mor. Och så har vi den. Den var ju den kanske lättaste, men ändå. Då var de här jiporna. Pratade mun, precis. Den där då. Just det. Åttan som låg ner. Och så har vi den här. Ja, han som kommer in och tittar på tv. Far. Så då ser man att de här abstrakta tecknena helt plötsligt genom kopplingar, lite roliga historier, har fått en betydelse. Och då har vi använt en minnesteknik för att kunna komma runt här och inte förstå det. Så vad händer om jag aldrig startar? Om du tänker att du ska komma ihåg någonting och så, det där kommer jag inte ihåg. Som jag tog med namn till exempel. Det är ganska vanligt att folk går på ett möte, går på en fest, går på en träff och så tänker man, jag kommer ändå inte komma ihåg vad alla heter. Ja, då minskar sannolikheten att du kommer lyckas jättemycket. Då har du ju fel inställning. Jag kommer inte klara av det. Rätt inställning är att ja, men jag kommer att komma ihåg alla eller så många namn som möjligt. Eller lära mig det här telefonnumret eller vad det nu är jag ska göra. Rätt inställning är väldigt viktigt. Nästa sak är att fokusera. Våra hjärna är egentligen inte gjord för att göra flera saker samtidigt. Vi kan fokusera på en sak och det sitter. Såklart kan man ju göra saker parallellt och det kan tyckas att man gör det parallellt. Man kan ju såklart titta på tv och lyssna på dem samtidigt. Och man kanske hör vad personen säger fram till det dyker upp något väldigt intressant på tv och då fokuserar man bara där och då hör man. Och sen så, vad sa du? För att våra hjärna blir uppfångad av en sak och då försvinner allt det andra. Därför är det ju viktigt att när man ska lära sig någonting eller umgås med någon och så vidare, att man tar bort alla moment som kan störa och fokuserar på just det man ska lära sig och att komma ihåg. Och sen då när man har rätt inställning och är fokuserad, då står man stadigt på två ben och då är man redo att börja använda de aktiva minnesteknikerna. Och vad är den minsta byggstenen som man behöver göra för att komma ihåg någonting? Jag kallar det för länkmetoden. Att koppla ihop saker och ting. Det var det vi gjorde förut. Vi länkade en bild till en betydelse. Vi länkade ihop det. Om ni har observerat små barn så ser ni att de gärna testar olika saker. De testar gärna många gånger. Men vad de gör då, vad de lär sig genom sina sinnesförbindelser, vad saker och ting betyder, hur det fungerar och så vidare. De kopplar ihop information och ju mer de lär sig, desto mer kan de koppla ihop. Och sen såklart blir det abstraktare och abstraktare med åren. Men det är så deras hjärna utvecklas. Genom att koppla ihop informationsbitar, förstå, så kan de då
bygga vidare och lära sig. Och man kan göra det här mer eller mindre bra. Det visar sig att om man har roligt, om hjärnan har roligt, så gör man starkare kopplingen. Om man kopplar in alla sina sinnen, hur låter det, hur känns det, hur smakar det? Glöm inte det sjätte sinnet, känslan. Att, ja just det, men det känns rätt. Också viktigt. Och sen då, om man gör det animerat, annorlunda, roligt, överdrivet och så vidare. Det intressanta är att i hjärnan finns det inga regler. Jag menar, en elefant är stor. Men vi kan föreställa oss att elefanten sitter på jorden. Den är lika stor som hela jorden. Det kan våra hjärna göra för att vi kan använda vår fantasi. Och då kan det helt plötsligt bli en game changer som det heter. Det kan förändra hela bilden på hur vi upplever saker och ting eller hur vi känner det. Och då kan det sitta mycket starkare. Så använd er fantasi så mycket ni bara kan för att komma ihåg bättre. För att träna lite på den tekniken så ska vi göra en övning till. Jag har faktiskt tagit fram ett spel. Jag har förstört memory, som jag brukar säga. Men jag har tagit fram ett spel. Det heter Sugai. Det är egentligen bara ett vanligt memory-spel. Det går till så här. Man tar ett antal bilder, slumpvis. Och så ska man koppla ihop dem. Två och två. Så de har ingenting med varandra att göra. Man bara tar två stycken och så råkar det bli det. De två, de blir ett par. Och så kopplar man ihop de här. Ett antal par man väljer. Och så lär man sig dem då. Så spelar man memory med. Vi ska göra den här övningen. Och ni ska få ungefär en minut på er. Jag kommer att säga sen varför vi gör det på tid. Man är inte så van att klocka sig själv när det gäller minne och minnesträning. Så är det. Men det är faktiskt en bra indikator på att man gör rätt. Så ni kommer få en minut. Ni kommer få åtta par bilder. De har upp alltså två och två. Sådär. Och så ska ni komma ihåg att de hör ihop och använda länkmetoden. En minut. Och som vi säger i vår värld, hjärncellerna är redo. Kör! Och där var tiden ute. Jag vill inte vara elak, men på ett minnesproffs hade det tagit 8 sekunder. Hur tänker man då? Jo, men om du tittade på bilderna, paren, det vill säga, mer än en gång och liksom repeterade, då har du använt egentligen mycket mer tid än vad du behöver. För att om man gör den här kopplingen bra så kommer man att klara att göra de här 8 paren. Det är väl som att jämföra med kroppen, hur långt kan jag gå? Ja, men gå 100 meter, det klarar man ju. Så ansträngningen för hjärnan är inte enorm i det här fallet. Och så om man tittar på dem en gång då, så kan man korta ner mycket tid. Och sen då om man gör det snabbt och liksom försöker pressa sig själv lite, då kommer man komma ner i tid väldigt mycket. Men 8 sekunder är väldigt snabbt, kan jag säga, så det kräver lite förståelse av teknikerna och träning. Vi har ungefär 100 miljarder hjärnceller, mellan 80 och 100 miljarder. Vet man idag, vi har flera olika typer av hjärnceller. Det som sker hela vårt liv, är att vi kan skapa nya minnen och lära oss. Och det som sker då är att hjärncellerna kopplar med dem. Vi skapar nervbanor, har ni säkert hört talas om. De här nervbanorna är då kunskap, inlärning och så vidare. Och det där kan man ju då göra olika bra. Man kan göra det med minnestekniken väldigt aktivt och bra. Eller det kan vara något som man råkar komma ihåg väldigt bra för att det blir en väldigt stark upplevelse i sig från början.
Det har ni säkert gått om. Då ska vi se om ni lyckades göra bra kopplingar innan så att ni kommer ihåg det. För återigen så har jag pratat en stund och det är för att distrahera er från övningen så att ni inte tänker på det. Okej, ska vi se. Här har vi då inte båda bilderna, bara den ena fast bakvänd. Så visar jag den ena bilden. Och då kanske ni hittar vad den andra är. Spöket och nu står vi nästa. Ja, just det. Mm. Så har vi den där. Ja. Där har vi en bild, ja. Precis. Har du den upp med nästa? Ja. Så tar vi korven där, ja. Mm. Där har vi den. Ja, var är du den? Och så hade vi den där. Precis. Och om ni nu inte skulle komma på vad den andra bilden är, betyder det inte att ni har glömt det ändå. För att om jag visar er de andra bilderna, då kommer ni se, just det, det var det. Och får ni den känslan, ja ah, just det, det händer väldigt ofta att man gör, just det, det var det, när man får en ledtråd. Då betyder det att ni har informationen i minnet, i hjärnan, men ni hittar inte den tråden, den nervbanan som triggar svaret. Och det är bra, det händer alla. När vi tävlar så kanske vi har kommit ihåg 1000 siffror och så kan man ha en liten lucka någonstans där. Vad var de här 3 siffrorna? Och så får man leta i minnet och se om man hittar den associationen som triggar svaret. Och jag sa förut det här sjätte sinnet, att man känner att det är rätt. Om ni ser båda parerna gå igenom dem, så kanske ni tänker, just det, det var det. Just det, det var rätt. Hade jag lagt in en annan bild här, en bild som är fel, då kanske jag hade sett att, ja men vänta nu, den där var inte med. Och då kan ni liksom veta att det stämmer inte. Så därför är den känslan att ja, nu känner jag mig redo, nu känns det rätt. Det är också viktigt att lita på. Så hur gör man om man vill komma ihåg sånt man inte förstår? Någonting som är väldigt abstrakt. Till exempel. Nese onere flas shqip och shumzor për juve me kuptu. Om jag pratar albanska så är det väldigt svårt för er att förstå. Om ni såklart inte pratar albanska. Det är abstrakt. Och då liksom bara rinner det av hjärnan. Och vi har väldigt svårt att göra några kopplingar. Att förstå. Vi kanske bara kommer ihåg någon rytm efteråt. Av det som sades. Hur bryter man ner det då? Jo, då använder man en teknik som heter associationsmetoden. Man gör associationer. Man skapar bilder om man kan av det man vill komma ihåg, så att det blir lättare för hjärnan att förstå och således fästa på minnet. Våra hjärna är extremt bra på det. Här är en bild och det är bara 3 streck som jag har slängt ut sen. Men om vi kastar om de här strecken så där, då kommer era hjärna direkt att göra en association. Triangel, ja just det. Så kanske ni får matematisk referens eller instrumentalt referens att ni tänker på någonting. För hjärnan gör associationer till de här 3 strecken som har kastat om på ett annat sätt. Då. Ytterligare sådär. Bokstäver. Men hela vårt språk är egentligen bara abstrakta streck. Som vi har lärt oss att tolka och således kan läsa och skriva. Vilket är helt fantastiskt. Det är otroligt komplext. Men vi klarar av det. Jag nämnde talang tidigare. Det här är Jonas när han var med i talang för några år sedan. Han hade lärt sig 50 000 decimaler på pi. Vilket är sanslöst mycket. Faktum är att han har lärt sig 100 000. Men det gjorde han efteråt, efter han var med. Och det är absurt mycket information. Men hur gör man det? Hur kommer man ihåg ordning på så många siffror? Till att börja med så är siffror ofta abstrakta för oss. Vi behöver lära oss att komma ihåg dem, göra associationer. Och ett sätt att göra det på, det är till exempel så här. Om du tittar på de här bilderna så ser ni att, ja, vänta lite nu, de här liknar någonting. Ja, de liknar siffror. Man kan kalla det för figurbilder. Bilden liknar en siffra. Således kan jag använda de här bilderna när jag vill komma ihåg siffror. Jag vill komma ihåg en 4, jag sitter doktor klockan 4. Just det, han som alltid har flamingo där och klappar. Märkligt. Jag ska till tandläkaren klockan 2. Och jag ska gömma ormen så att den inte ser den. Till exempel.
Och då kan man efteråt vara slut tandläkare. Just det, ormar, ökliga två. Sen kan man göra det här på lite olika sätt. Man kan rimma på svenska till exempel då, så att man har ett spett, tre fe, åtta råtta, noll troll, två tå, fyra myra, nio trio, fem hem, sju mu. Lite långsökt, men det roliga med hjärnan är att om man gör en långsökt association, så ska man förklara för någon hur man tänkte. Kan man hålla på i en kvart och berätta. Men för ens egen hjärna så kommer svaret direkt. Och det är det som är det viktiga. Hur långsökt associationen är har absolut ingen betydelse. Sen kommer den svårare. Kex eller kex. Ja, det rimmar båda på sex, så det blir okej. Okay. Och sen har vi två tår. Man kan rimma på engelska om man vill. Då har vi one sun, three ski, eight weight, zero hero, four door, nine wine, two screw, six bricks, seven heaven, också lite långsökt, men funkar, five hive. Okej? Okay? Och det här, de här bilderna, det kan man använda som ett färdigt alfabet för siffror. Man kan göra det här mer avancerat än så, man kan använda en bild för två siffror, en bild för tre siffror och så vidare. Men vi behöver inte gå in i detaljer på det då. Men har man de här bilderna så kan man då börja göra lite roliga historier av siffror. Till exempel, jag har en spindel här uppe på håret, på huvudet, som det lilla håret som är kvar med håret här. Och så hoppar den upp på myran. Och myran kastar iväg den så att den åker ner som en skid i en skidback här. Så är en bra skidback också. Så åker iväg. Okej, så myra, eller en spindel där som hoppar upp på myran och skidar iväg. Så där blir jag munnen. Där har jag 200-lapp. Till det här. Jag smakar, sen när jag känner smaken också på 200-lappen. Det här är också intressant. Att för 200, då kanske man tänker på Ingmar Bergman då, som är på 200-lappen. Då kan man använda den bilden alltid när du dyker upp 200 som en del. Det vill säga man har en färdig bokstav för den siffran, en färdig bild för den siffran. Och sen är det många som känner igen den här killen Zlatan. Jag har faktiskt bott i samma gård, eller bredvid varandra i Rosengård, där jag i min linda där. Men det var den andra historien. Nummer 10. Så jag har nummer 10 här, precis som Zlatan var så jättestolt liksom, det ska vara när han spelar med landslaget. Det är bra. Eller inte. Okej. Okay. Så om ni vill ringa mig kanske. Så vi ser. Vad hade vi här uppe? Just det, vi hade här, de här tre bilderna. Och så hade vi någonting där. Och slår ni på telefonen då. Ja, just det, det var den. Och så var det den där snubben där, precis. Mm, och då har ni byggt upp en historia för mitt telefonnummer. Ja, just det, glöm inte de där också. Men 07 är det på alla mobilerna. Och det här är också väldigt bra vardagsmotion, att försöka lära sig telefonnummer. Och sen innan man trycker på namnet, letar upp namnet, slår siffrorna. Och så kommer namnet upp om man har gjort rätt då. Och har man gjort fel då ska man jobba med de här bilderna och se att ja, men vänta lite, men jag får ändra lite här. Ja just det, jag får göra en bättre bild för det där sitter inte och så vidare. Men det är väldigt bra vardagsmotion att träna. Många av er kommer säkert ihåg alla telefonnummer från när ni var, när telefonen för eran ungdom så att säga då, långt tillbaka till, det är väldigt många som gör det därför att då är det mycket viktigare att komma ihåg, och då hade man heller inget minne och så som man kunde lägga dem i som nu då i mobilen, men det är väldigt bra träning, så prova det nästa gång vi ska ringa någon. Så här kommer vi till den kanske viktigaste tekniken av dem alla. Hur hittar jag alla minnen? Jo, minnespalats. Jag placerar informationen på ställen så att jag kan komma ihåg den och hitta den som på beställning. Och det här är den absolut mest kraftfulla tekniken av dem alla. Alla som tävlar i minne, precis alla, använder den. Och väldigt många studier idag, just på minnestekniker och minnesträning framförallt, inkluderar den här tekniken, minnespalats, för att den ger så otroliga fördelar och så otroligt lyft. Om man inte kan någonting av minnestekniken och vill lära sig 20 bilder eller 20 saker, så är det jättesvårt. Och så slänger man in minnespalats och så klarar 99% av personerna det. Kanske till och med 100. Det blir liksom en
en jättelyft. Nästan som att fuska faktiskt. Men så är det inte. Och minnespalats funkar så här, att man använder platser man känner där. Det här är en bild från en av mina barnböcker. Och så går man runt i det här, säg hemma då, om ni går runt i ert hem eller barndomshem kan det vara. Det kan vara arbetet, det kan vara föreningslokalen, det kan vara mataffären och så vidare. Och så placerar man ut saker och ting på den här resan. På de olika platser. Och sen då kan man blunda och gå runt. Vad var det där vid dörren? Ja, sen i hallen och så hoppar vi in i badrummet. Och det kan vara då ord man ska komma ihåg. En att göra-lista till exempel. Det kan vara siffror, de här bilderna som vi hade. Det kan vara fakta, saker man vill komma ihåg. Som man gör bilder av. I slutändan handlar det om att göra om det till bilder. Och placera ut det på en mental minnesresa. I ett minnespalats. Så vi ska göra en liten shoppinglista tillsammans. Okej? Okay? Det är också jättebra att ha reception. Ni har kanske vad ni ska handla. Försök att lära er den utantill. Sen kan ni ha den i bakfickan. Gå till affären. Handla utifrån minnet. Och så kan ni dubbelkolla om ni vill då. Men den listan då. Om ni har memorerat den. Så har ni gjort väldigt bra vardagsmotion. Tänk idag att vi ska handla om mjölk. Och så häller ni in mjölken i örat. Vi ska använda vår kropp som minnespalats. Okej? Okay? Så känner ni att det rinner mjölken i örat. Det är sådär. Och så har någon lagt två lökar i ögonen. Det är klart att det blir ledsamt med lökarna. Så här, det blir lite bättre att man har stoppat in en chilifrukt i näsan. Och den liksom luktar väldigt gott, men den är också sticksa. Och när jag öppnar upp den så är det i tänderna. Så är det väldigt glatt och såpigt, för någon har lagt diskmedel där. Ja, massa diskmedel. Oj. Så har vi massa tårrullar har jag lagt här på skägget. Det är de tårrullar. Det var ju väldigt populärt i den här tråkiga pandemins början, jag bunkrade upp med toalettpapper. Jag har lagt alla mina toalettrullar här då, runt skägget. Okay, så är de här vita sträckorna, en massa tårrullar. På axeln här balanserar jag en korv. Ja, så jag inte glömmer att jag ska handla korv också. Mm. Och så skulle vi ha kyckling imorgon, så jag har hängt en liksom stor kycklinghalsband här runt halsen. Så där. I naveln har jag ett ägg som jag försöker balansera. Så trycker jag upp så går det såklart sönder. Det blir väldigt kladdigt med en massa ägg i navelsträngen. Men ja. Jag glömde mitt skärp. Så runt livremmen här har jag en massa spaghetti som jag kan knyta fast. Då. Just det, spaghetti skulle jag ha. Så lyfter jag upp knät. Och där balanserar jag sockerdricka. Så jag har liksom en stor flaska där med. Sockerdricka, just det, så får du komma ihåg läsk skulle jag köpa sockerdricka. Okej, bra, så vi har placerat någonting. Där. Okej, och så vidare. Det här är väldigt tråkigt att höra, men visste ni att våra hjärna faktiskt är skapt för att glömma? Det är faktiskt sant. Hjärnan sorterar bort det som inte är viktigt. Och det bästa sättet att motverka det, och kanske till och med det enda, det är att repetera. För varje gång vi repeterar något så talar vi om för hjärnan. Det här är viktigt, det ska du komma ihåg. Då lyfter man upp det till den kunskapsnivå man vill ha det, det vill säga att man kan det. Väntar man för länge, ja då har det fallit i glömska. För att man liksom hittar inte associationen, det har liksom surrats ut. De här nervbanorna är för svaga. Så man ska repetera med jämna intervall. Ofta när man lär sig något, och ni kanske kommer ihåg från er ungdom och tidigare i livet när ni studerade, läste i skolan och så vidare. Man höll på att repetera tills man blev galen, tills det verkligen satt. När med minnestekniken så kan man faktiskt repetera mycket färre gånger. Gör det med rätt intervaller. Titta på det, ja just det, de här två glosorna kommer jag inte ihåg. Då är det de två man ska jobba med. De andra satt. De kanske behöver repetera mer sällan. Ofta repeterar man det man kan igen, för det känns bra att bekräfta sig själv då. Att man kan det. Men faktum är att man ska jobba med det som inte sitter. Och man ska repetera med jämna intervaller. Ska vi se. Då kan vi göra, kan ni göra en snabb repetition igen här då med det här vi skulle, med vår lilla shoppinglista. Så ni får några sekunder att gå igenom. Så något där. Kanske kan vara baklänges, så någon på knät där. Något i naveln, något i livrämmen där i naveln. Så hade vi, visst det,
där, halsen där, så hade vi någonting där, och så hade vi någonting där i näsan, ja, och ögonen och så. Den här repetitionen kan man göra ganska snabbt faktiskt. Man hoppar från plats till plats och så ser man den bilden. Och så hade vi shoppinglistan i bakfickan, så ni ska inte titta på den. För det behövs oftast inte. Summerar vi då de här aktiva minnesteknikerna, då ser vi att ja, men vi ska ha rätt inställning. Vi ska vara fokuserade när vi lär oss någonting. Vi ska, och då är vi redo att använda de aktiva minnesteknikerna. Vi ska länka ihop saker och ting, gärna genom att göra en rolig historia. Ser vi någonting vi inte förstår, en abstrakt term, ett abstrakt ord, en abstrakt bild, då kan vi göra associationer. Och de kan vara långsökta, de kan vara ganska direkta ibland. Men de gör att vi kommer ihåg lättare och hjärnan förstår det. Ju tydligare bild du kan göra, kan du se det framför dig, då kommer din hjärna förstå det. Då är det otroligt mycket lättare att komma ihåg. Och så placerar vi ut det. Om du placerar ut det då i olika minnespalats, då vet du vart du ska gå och leta. Här var du i kroppen, ja, men när du är på väg till affären, då sitter du kanske på bussen, så ska du gå igenom, ja, det är de där 10 sakerna jag ska köra. Och repetera. Repetera är viktigt. Även vi som tävlar i minne repeterar. Och repeterar vi inte tillräckligt på rätt sätt och tillräckligt bra, så glömmer vi också. För hjärnan är byggd så, den sorterar bort det som inte är viktigt. På gott och ont. Och då om man summerar de här 6 stycken stegen, då kan man liksom träna igen. Man lär sig saker och ting. Och det blir som att löpträna i princip. Och kan vi också gå igenom så här, vad det vi gjorde nu när vi skulle handla. Vad hade vi heller i det att göra? Ja just det, vi började där. Okej, och så hade vi nått nästa plats i minnet. Palatset, ja det var ögat där. Ja just det, nu var det vi skulle handla. Och så hade vi nått det här som var starkt. Ja, det här är ju soppbubbligt på tänderna. Ja. Mm. Där var något, ja just det, bunkrade upp saker det. Ja, precis. Så hade vi någonting där som ni skulle handla. Ja, precis. Och så får vi inte glömma den. Och så har vi strängen där, ja, precis. Och så höll vi upp byxorna med. Just det. Och så hade vi något på knät där. Just det, precis. Och så kan vi då, om vi vill, dubbelkolla så att vi kommer ihåg alla saker när vi skulle handla. Eller så tittar man i varukorgen och så känner man, just det, men nu har jag med mig allting. Eller, vänta nu, det fattas något. Just den avsträngen där, och det var ägg. Så det roliga med när man lär sig saker och ting på det här sättet är att man kan hoppa mellan platserna. Ja, vad hade jag i örat? Vad hade jag på axeln? Man kan ta det baklänges, framlänges. Det spelar ingen roll. Om man har lagt det i ett minnesplats så blir det som en bild. Hur du än vänder bilden så är det fortfarande en bild. Så varför ska man då träna igen? Jo, men det är, förutom att det är väldigt roligt och väldigt bra, så är det också väldigt kreativt. Man behöver göra de här bilderna. Man behöver hitta på roliga historier och så vidare. Och tänka väldigt ofta utanför lådan. Och göra associationer. Hejligt. Så det blir liksom en slags kreativitetsträning. Och väldigt ofta så sitter man så här. Jag sätter väl ofta när jag spelar mitt spel med barn. Att jag gör med paren. Då sitter de. Och då vet jag att de har roligt, att de är kreativa. Och att de gör rätt. När man lär sig någonting nytt så har man sett att det är en större aktivitet i hjärnan. Man ser det liksom, att ja, men nu håller den personen och lär sig om det. Använder man aktiva minnestekniker, slår man på dem, då har man sett att det faktiskt är en lite större aktivitet. Det vill säga man gör en rolig historia, man kopplar in känslor, man placerar ut det kanske då i ett minnespalats, så ser man att oj, vänta nu händer någonting mer. Det ser lite annorlunda ut, det ser lite mer aktivt ut. När man kan någonting, till exempel att prata ett språk, att cykla eller göra någonting i sitt yrke som man gör ofta, då ser man att då aktiveras en viss del av hjärnan. För det är som att hjärnan har valt ut en plats. Här har du språkcentrum, här har du centrum för det, här har du centrum för det och så vidare. Man ser till och med att om man har lärt sig ett språk som vuxen så sitter det på en annan del av hjärnan än det språk som man hade som är medfött, det som man får från sina föräldrar. Det är därför om man har möjlighet att lära dem 2 språk så ska man göra det från födseln om möjligt. För då kommer det barnet att bli
fullt tvåspråkigt i de språken man pratar. Så då ser man alltså att det blir en viss del av hjärnan det sitter i. Och det är dit vi vill komma. En viktig del när det här sker, när hjärnan liksom sorterar bort och sorterar om, konsoliderar information, flyttar runt i hjärnan, väldigt viktiga saker. Det sker när vi sover. Därför är sömn väldigt viktigt. Jag vet ju att när man är med åren så sover man ju mindre. Men man vet ju själv när man är utvilad och känner man sig trött, ja, då får man ju jobba med det med sömnen. Men sömn är väldigt viktigt. Och det är just det här som sker. Många har säkert drömt och känner igen att man har drömt om någonting man har lärt sig eller någonting man har gjort på dagen och så vidare. Det handlar om att hjärnan håller på att sortera om och konsoliderar, det vill säga fäster hårdare det som är viktigt. Och till slut så bara sitter det. Och då sitter det till exempel golfsvingen och sitter där liksom, istället i hjärnan som aktiveras när man gör just den saken. Och en annan sak är att repetera. Vi behöver repetera. Inte hela tiden, men kanske direkt efter man har lärt sig det, dagen efter. Det är bättre att gå och lägga sig i tid och repetera dagen efter. Och gärna repetera ifrån minnet, alltså blunda. Det kallas för någonting som heter retrieval practice. Alltså att man hämtar och återskapar informationen ifrån minnet. Ju mer man kan göra det ifrån minnet, desto bättre sitter det. Många som kanske då har studerat eller lär sig ett yrke så vidare, efter man har klarat provet så kanske man inte har repeterat den kursen alls. Och det där är inte bra egentligen. Man skulle gå tillbaka efter ett halvår, efter en månad, ett halvår, efter man gjorde tentan då, eller provet, och titta igenom igen, vad var det jag lärde mig? För då lär man sig för livet. Då lyfter man upp det och så talar man om för hjärnan. Det här är viktigt, det här vill jag att du kommer ihåg. Och då sitter det mycket bättre och mycket, mycket längre. Vi ska få ett vardagstips till. Det här är ju ett frågesport. Eller en sån fråge, ja, ett spel med frågor. Och det kan man ju roa sig med. Det är väldigt bra. Ofta kan man svara, kanske ofta inte då, såklart. Så det är inte, man kan sätta sig och lära och memorera alla frågor. Men när man spelar, och om man då är aktivt med, så kan man ju göra associationer. Det här är en fråga som kan dyka upp. På datorer så vet de flesta, ja, men 20 är längst upp. Det är som det vet, för man, det är där man siktar för att få mest poäng. Men vad är det som är längst ner? Ja, någon kanske vet om det är någon som har spelat dart mycket. Jag visste det inte. Men så här gjorde jag då för att komma ihåg det. Jag föreställer mig att jag står där och ska spela dart. Fokuserar, jag ska sätta längst ner. Men så säger jag, oh, jag ruggar till för där hänger en spindel. Och den här spindeln, den ser ut som en trea. Ja, just det. Det är tre, siffran tre längst ner. Och då har man gjort en koppling, en länk mellan frågan och svaret. Så nästa gång den frågan dyker upp, då kommer svaret att poppa upp automatiskt. Det är allt bra. Jag har, som nämndes tidigare, gjort en del appar och gjort en kurs på nätet faktiskt. Och vi kommer att skicka ut en länk, eller jag kommer att dela med mig av en länk. Så att man kan få den kursen gratis om man vill lära sig mer. Det är tyvärr på engelska, men det kanske de flesta ändå klarar av. Och där går jag igenom mer material, mera tekniker och mera övningar och så vidare. Går man hela kursen så kommer man att vara väldigt vältränad efter det. Jag har gjort en app som heter Zogai Memogym. Det är lite roligt för det gjorde vi till universitetet när de hade utställning av hjärnan. För 10 år sedan, till och med mer än 10 år sedan. Innan iPad fanns i Sverige. Och den är inte gammal alls, men den är jättegammal i branschen. Men gå in om ni använder det appen och så vidare, så kan ni söka på mitt namn så kommer man att hitta mig. Så hjärnan tycker om att ha roligt. Och om någon frågar mig, kan du ge oss ett tips som är det liksom viktigaste och enklaste för att komma ihåg det? Ja, då är det att låta hjärnan ha roligt. Jag har också skrivit lite böcker som nämndes tidigare. De finns att låna som e-böcker eller vanliga böcker på biblioteket och så vidare. Så det är bara att gå in och titta. Och det var det jag hade att bjuda på. Så jag hoppas att ni har lärt er lite och fått en utmaning. Och vi har ju gjort lite övningar så ni känner kanske att ni har jobbat med hjärnan. Stort tack för det, Idris. Det här var precis så intressant och spännande som jag hade föreställt mig.
Men jag blir lite sugen på att gå hem och träna minnet, för som jag sa, jag glömde nycklarna hemma i morse. Så att där kan jag nog ha lite att träna på. Men du, jag har lite frågor till dig här. Ja. Någonting som slog mig var att den här bilden på vårt väldigt framgångsrika landslag i minne som du Ja. visade upp, det var ganska unga personer ändå. Ja, Och det var. jag vet hur gammal du är, för jag såg att vi var årsbarn, du och jag. Ja, vi är. Så jag vet inte om vi ska säga att vi är unga eller om vi är medelålders eller vad vi ska kalla oss. Men är det för sent om man då är senior att börja träna minnet? Absolut inte. Det är aldrig för sent. Det blir som med fysisk träning som ofta förra. Det är aldrig för sent att göra det man kan. Och även upp till åren så kan man göra väldigt mycket. När du då säger upp till åren, vad menar du då? Alltså jag har ju tränat 90 plus åringar som har behållning och har nytta av det och kan förstå och kan börja liksom lägga saker på minnet för att komma ihåg saker i vardagen. Så att jag skulle säga att det är aldrig för sent. Vi hade en 70-plussare som hörde av sig och som hade lärt sig 1000 decimaler på pi och hade liksom lärt sig och använt teknikerna och tyckte att det var jättekul. Mest av kuriosa, men också för att det kändes som en lagom utmaning. Vi har 50-60-åringar som tävlar i minne. Han som vann SM i minne sist vi arrangerade, han är faktiskt 42. Vilket är inte jättemycket. Men jämför man med de andra där i landslaget som alla var runt 20 när de tävlade. Så är det ju ändå en viss skillnad. Och Martin Nilsson som han heter då, som hade SMD i året. Han började också väldigt sent. Alltså relativt sent i vår värld. Men jag har några bekanta som är, börjar närma sig 50 och fortfarande liksom är i världseliten. Så att de kommer nog vara grymt vassa där de är. Men också då äldre som har börjat. Och tillsammans med Umeå universitet så gör vi just studier. Det är appbaserat då, men det gör vi studier på den seniora målgruppen. För att lära dem de här teknikerna och för att studera hur hjärnan då påverkas av minnesträning. Och man spelar på ett sätt där man ser bilder och man får bara se bilderna en gång. Och där har vi 70-plussare som har klarat alla 100 bilderna. De har alltså bara sett bilden en gång och kommer ihåg ordningen på 100 bilder. Och de kunde ingenting om minnestekniker innan. Spännande. Men du, det kanske är några som har blivit sugna på att börja tävla nu när vi ändå pratar om tävling. Man känner att ja, men jag har ju ett rätt gott minne, alltid varit duktig, klår barnbarnen i memory och så vidare. Finns det seniorklasser om man skulle vilja tävla i minne? Vi har inte haft seniorer i Sverige som har deltagit, men det kommer det absolut att finnas. Så att man har satt gränsen vid 60 plus då, för senior. Så är man med och är 60 plus så kommer man att vara med i seniorklassen. Absolut. Vad härligt. Så är ni sugna på att tävla så ta kontakt med Svenska Minnesförbundet så lotsar de er vidare. Men du, jag nämnde memory här. Jag tror att det är fler än jag som har upplevt att det är helt hopplöst att försöka klå ett barn i memory. Det går inte. I alla fall när de har kommit över en viss ålder och innan de blir tonåringar. Hur kommer det sig? Varför minns barnens memory så himla bra? Alltså det gör de inte. Jag spöar ju Ja, barnet. du ja. Och det gör alla vuxna. Okej. Saken är den att om man tittar på en treåring säger vi då, som har lärt sig börja spela Memory. Om man tittar på dem ute på lekplatsen. Vad gör föräldrarna? Vad gör treåringen? Treåringen springer runt hela tiden. Men skulle föräldrarna ställa sig upp och springa med barnen så skulle de alltid springa snabbare. Man har en större kapacitet. Och man kommer att vinna om man liksom gör det man ska. För barnen, när man spelar Memory med dem, så finns ingenting annat. Det finns bara det spelet. Det är det de gör. De är 100% fokuserade på att spela Memory. De vuxna är oftast med som en delmängd. De kanske tänker på annat och tänker liksom, gör barnet rätt? Och så vidare. Så man fokuserar inte på samma nivå. Och det gör ju att man kanske tänker då på vad ska vi äta efteråt, vad ska vi göra sen och så vidare. Och det gör att man är liksom lätt distraherad fast man inte tänker på det. Skulle man vara lika fokuserad som barnen så kommer man att vinna.
skulle ni använda de här teknikerna, alltså länka ihop bilder, till exempel vad ligger bredvid den och ligger bredvid den, då kommer man att se att man faktiskt vinner. Jag brukar, liksom när vi spelar då, när jag spelar med barn, så brukar jag tänka att ja, men där ligger den bilden bredvid den, bredvid den. Så det är lite jämnt i början och sen på slutet så plockar jag alla bilder, för jag har lärt mig vart de ligger. Så jag får liksom aktivt förlora. Men det har att göra med att jag vet hur jag ska tänka och jag har en större kapacitet. Det är inte för att jag är förbundskapten för svenska minnesanslaget eller jag har ett svärtbästa minne, utan det är bara för att jag vet hur jag ska tänka. Mm. Tänker ni på samma sätt så kommer ni också att vinna. Sen är det ju att spela ett vanligt memory, ja, då har man ju två likadana bilder. Om man spelar som jag visade förut, att man lär sig par först, då kommer även det vuxna att vara tvungen att vara mer aktiv i spelet. Och då kommer ni se att då blir det jämnare. Så det har att göra egentligen mest med att barnen, de är 100% fokuserade bara på det. Och det är jätteroligt. Och då kommer de ihåg det. Mm. Så det är någonting som händer med åldern där med att man blir lite mer splittrad i sitt fokus. Och man funderar på, ja, men kommer jag ihåg att göra det på jobbet? Och hade vi mjölk hemma till frukost eller behöver jag handla? Och hur var det nog? Behövde vi köpa nya fotbollsskor till sommarsäsongen? Som tonåring kommer ju alla de tankarna som är där med skola, med vänner och andra saker, idrott och så vidare, kommer in och distraherar en. Mm. Spännande. Men då ska jag försöka vara mer fokuserad nästa gång jag spelar memory med barnen. Så kanske det går bättre för mig. Mm, det kommer det. Mm. Många sätter ett likhetstecken mellan det här med ett bra och gott minne och intelligens. Hör det ihop? Egentligen inte. För att vi har ju sett att, eller vi ser att alla kan lära sig det. Sen skiljer det på nivå. Och om man kanske djupstuderar det, det finns studier som är gjorda, att till exempel då, ju snabbare du kommer ihåg en kortlek, desto högre IQ har du. Men då ska man komma ihåg en sak. Att då skiljer det liksom, att jag kan komma ihåg en kortlek på under 2 minuter till exempel. Betyder det att jag har extremt hög IQ? Ja, jag har rätt så hög IQ, men jag är inte världsklass. Och de som det skiljer på, då var de nere på under en halv minut för en kortlek. Där har man gjort studier sett då. Ja, man ser liksom en liten trend där. Men i princip alla kan lära sig det. Och det är mer träning än vad det har med intelligens att göra. Däremot så kanske intelligens gör att man är mer kreativ, mer aktiv på andra sätt, som gör att det blir lättare att komma ihåg. Man liksom på något sätt naturligt använder av tekniken och har en djupare och mer naturlig förståelse för det. Så kan det vara. Men det har gjorts lite studier i det och där ser man att det förekommer. Men i våra värld, vi som tävlar, så kan man inte säga att vi ser det egentligen, utan det är liksom, det är hård träning som gör att du blir bättre. Mm. Så vi har alla en möjlighet, det låter ju jättetryggt. Precis. Hur mycket bättre kan man bli då genom träning? Finns det någon liksom studie på det? Alltså, när jag började tävla så var det till exempel att man jagade att komma ihåg en kortlek på under 30 sekunder. Ungefär som att man ville springa 100 meter på under 10 sekunder. Det gör man länge. Idag jagar man att komma under 10 sekunder. Det är en sån otrolig skillnad. Så vi vet inte hur mycket bättre man kan bli. Mm. Om man översätter det till en lekman så kan det vara så här då. Du vet inte hur teknikerna fungerar. Du ska lära dig 50 glosor. Och komma ihåg dem utantill. Utan tekniker så kanske det tar dig ett par dagar. Med tekniker så kanske det tar dig en halvtimme. Eller en timme. Liksom, det blir, där kommer den stora förändringen. Det är som att slå på eller slå av. Sen om man vill komma ner. Alltså om man vill tävla i. Då vill man göra det så fort som möjligt. Men då pressar man verkligen gränserna. Då tittar man på bilderna så fort som möjligt och då försöker man göra de här kopplingarna så fort som möjligt och så vidare. Och det är kanske inte det man vill eller ska göra i sin vardag då. Men att slå på teknikerna eller slå av dem, det är där den stora skillnaden kommer. Och sen är det som allt annat. Ska du bygga mer muskler, ja, då ska du lyfta vikter. Och du ska lyfta vikter. Och du ska lyfta vikter på samma sätt. Och det är inte så ifrågasatt. För det vet folk. Men om jag lyfter och lyfter och så vidare till imorgon och så lyfter jag igen, då kommer jag att få mer muskler. Och det är precis samma sak med minnesträning. Ska du bli bättre, ja, då får du träna och träna och träna. Men det stora lyftet kommer när du slår på och använder de aktiva minnesteknikerna. Häftigt.
Du, jag brukar avsluta varje sån här föreläsning med att fråga efter ett sista medskick, vad det skulle vara. Nu gav ju du ditt bästa tips att låta hjärnan ha roligt, så då får jag väl be dig komma. Vad är ditt näst bästa tips till våra medlemmar och alla andra seniorer i Sverige? Ja, men det är ju att associera, att försöka koppla ihop saker och ting då till att vad tänker jag på när jag hör det där? Vad tänker jag på när jag hör det där? Och då, för det har säkert många upplevt, att ja, just det, jag kommer ihåg det där för att jag tänker på det där. Det vill säga att göra associationer. Och då får man fler kopplingar och då blir det lättare för hjärnan att fånga upp det. Så låta hjärnan ha roligt och associera mera. Det är dina bästa tips till oss. Precis. Tack så mycket, Idris Ogai, för den här stunden med dig och din föreläsning. Och den här länken som du skulle så frikostigt dela med dig av, den kommer vi att lägga upp på vår hemsida. Det tackar vi för. Kommer säkert många att tycka är jättespännande och roligt att ta del av. Så jag får tacka dig för idag. Och Tack tack. själva. Tack så jättemycket för att jag fick vara här och prata för er. Jätteroligt. Och tack till alla er som har lyssnat med och kanske gjort övningarna också tillsammans med Idris här under dagen, eller under eftermiddagen här. Vill ni göra dem igen så kan ni gå tillbaka och titta på filmen i efterhand också, för vi spelar in det här och lägger upp på vår hemsida. Men tills vidare så får jag tacka för mig för idag och önska er välkomna tillbaka imorgon fredag. Då kommer vi att börja dagen med en föreläsning med Sofia Åhman och sen det är klockan 10 och klockan 2 så är det på med träningskläderna, för då blir det ett litet träningspass med Sofia. Så välkomna tillbaka imorgon, men för idag så säger jag tack och hej.